Ja, det är mål! Det är mål! Det är mål! Det är mål för HV71! Mattias Tedenby har fixat sudden death 2-2. Och så ramlar Lehtonen och kan tappa pucken. Martin Törnberg och Voutilainen! Och pucken ligger fri. Lehtonen ramlade. Det är inte slut än. Grillfart i mål! Det är inte sant, Lehtonen tappar skenan! Det är inte sant! Grillfors avgör i sudden death efter att Lehtonen har ramlat! Skenan lossnar! Skenan lossnar! Skridskon ballade ur! Har du varit med om något liknande? Nej, jag har aldrig varit med om något liknande. Helt otroligt. Det finns inte på kartan. Det finns inte på världskartan. Och vi får en sjunde och direkt avgörande match mellan de här båda lagen.